Finlandssvenska serietecknare, är det den marginellaste yrke man kan ha? Har ni någon gång varit på seriemässa? Jag var en gång. Jo, man ser ju ingenstans så fula människor som där. Det finns bara en spårvagn i Åbo och den står på torget och säljer glass. Jag tycker att det var alla som inte kunde finska så fort i Åbo. Ja, Sibbo-borna har kor som värme. Sablan